Vi har tyvärr inte så jättemycket att säga om det här i nuläget. Vi fick ett larm strax efter 18 om att det skulle ha skett ett allvarligt våldsbrott i en fastighet på landet utanför Mantorp i Mjölby kommun. Vi åkte dit såklart och var på plats kort efteråt. Och vi jobbar intensivt nu med att ta reda på vad det som har hänt. I nuläget kan vi inte bekräfta så mycket. Vi har fortfarande en del personer som vi vill prata med innan så mycket information har gått ut. Hur stor insats har ni där på platsen? Hur många poliser pratar vi om? Vi har ganska mycket poliser där. Det är både hundpatruller och vanliga IGV-patruller, ingripande verksamhet. Och tekniker. Så att vi är många poliser på plats. Kan du beskriva den här platsen? Är det lite av en idyll eller är det flera olika fastigheter? Hur ser platsen ut där ute? Ja, jag har själv inte varit där så att det är svårt att beskriva. Men det är en fastighet på landet utanför Mantorp. Mm. Men, vad vet du om ett eventuellt våldsbrott? Ja, vi håller på och jobbar i det här ärendet nu. Jag hoppas att det går att lämna lite mer information senare under kvällen. Men just nu så behöver vi vara lite förtegna tyvärr. Mm. Alarmet kom in runt 6:00. Kan jag läsa här uppgifter som stämmer? Ja, precis. 18:08 fick vi det här samtalet. Det har gått 2,5 timme här nu ungefär. Och är det vanligt att ni är så pass förtegna kring sådana här händelser? Det beror ju helt på omständigheterna. Det är svårt att säga något generellt så, men nu är det så här som läget är just nu. Kan du bekräfta att det är ett misstänkt grovt våldsbrott som har inträffat? Ja, det kan jag bekräfta, att det är ett grovt våldsbrott. Mm. Det pratas om två personer som ska ha hittats döda vid en gård. Är det någonting som du kan berätta kring de här uppgifterna? Ja, det är inga uppgifter som jag kan bekräfta i nuläget. Okej. Vi återkommer till dig lite senare, Björn Öberg, presstalesperson på polisen i Östergötland.